Det har blivit dags att tända ljuset. Och det är med den största glädjen som vi hälsar Kalle och hans vänner välkomna även denna julafton. Och ja, det är en ära att få ersätta Sara Dolph Finest som tyvärr har råkat ut för en förfärlig olycka. Och vi tänder detta ljus för henne och för alla andra som har det svårt i världen ikväll. Nu ska jag tända ljuset. Vad gör du? Jag tänder ett ljus. Stick! Tänder ett ljus? Nej, vi har en annan grej ikväll. Nej. Du förstör allt. Nej, men jag tänder... Nej! Nej! Sluta! Nej! Studion, rulla första inslaget. Men jag som vill så jätte... Hej och välkomna till kvällens program av Rutan, mina damer och herrar. Låt mig få presentera kvällens programledare Andreas Dunsö och Timmy Hansson. Hej och välkomna till Rutan. I kvällens program har vi nya inslag från våra reportrar och massa spännande gäster. I kväll ska vi fokusera på barn- och ungdomsprojekt. Jajamän, vi ska inte slösa på mer tid utan vi ska gå direkt till vad alla har väntat på. Vädret! I Göteborg ska det komma snö upp till 5 cm och det kommer även vara väldigt blåsigt. I Sveriges norra del kommer en hel del regnskurar och temperaturen kommer endast ligga runt ungefär 6 grader. Men imorgon i Västerås kommer det bland... kommer du... Ja, vi verkar ha fått några smärre tekniska problem, men det verkar ändå som att vi kommer få fint väder framöver. Ja, här har vi kvällens första gäst, Lotta, välkommen! Tack! Du jobbar ju på Reaktor Sydost, vad gör ni där för något? Ja, vi är ju ett filmresurscentrum och vi finns ju i Blekinge och vi finns i Kronobergs län och i Kalmar. Och vi jobbar med nästan allt vad det handlar om film, utom att producera film. Så vi hjälper ju unga filmare att göra film. Vi finns i skolan, försöker få lärare, elever att göra film, se på film. Och vi hjälper folk som vill visa film. Det kan vara biografer eller föreningar eller vem som. Mm. Ja, vad har ni då för resurser för dem? Om man vill göra film till exempel, vilket ofta killar och tjejer i er ålder vill, så kan man vända sig till oss och få hjälp. Det ska man få lite pengar, sådana här växthusstöd. Man får liksom några tusen lappar i handen och kan slösa
bortom, om vi vill göra någonting. Så kan man också få teknik, låna teknik av oss. Det kan vara ljud eller ljus eller någon kamera eller sådär. Och så kan man också få hjälp att utveckla sin berättelse, dramaturgistöd. Och så kan man också få hjälp att hitta andra som gör film. Det kan vara väl så viktigt. Ja, mm. Men om man vill kontakta dig, hur gör man då? Vi finns ju på en hemsida, reaktorsydost.se. Och vi har en tjej som heter Anna som är handläggare som man kan prata med om vad som helst egentligen. Och så har vi en kille som heter Patrik som har hand om tekniken. Så är på lite vad man är ute efter, men ring till Anna skulle jag göra. Mm. Så finns vi på Facebook också. Också ja. Det är ju... vi är rätt duktiga på Facebook tror jag. Mm. Vad tycker du är det viktigaste som ni reaktor gör? Film för mig, det är mycket en sån här demokratifråga. Att få uttrycka sig med film, att få se på film, få göra film var man än bor. Det tycker jag är det viktigaste. Jag ser ju väldigt mycket film och är liksom den som tittar på film på reaktor. Så att för mig är det livsviktigt. Det är lika viktigt som att dricka vatten eller andas. Ja, arbetar ni med några ungdomsprojekt? Ja, det gör vi ju. Alltså, vi träffar ju mycket ungdomar, kanske inte alltid direkt, men genom lärare eller fritidsgårdar och sådär. Vi har varit i Karlshamn och i Karlskrona och haft två filmprojekt för unga tjejer. Ett som heter Filmsis, där unga tjejer har gjort film. Jättelyckat och de har blivit jättepeppade och tycker att det är skitkul och känns jätteviktigt. Ja, det låter jättebra tycker jag. Som Lotta sa innan så finns det ett projekt som heter Filmsis. Och vi har någon därifrån här ikväll. Ja, det har vi faktiskt. Välkommen upp på scen, Sebastian. Hej, hej. Hej, välkommen. Tackar. Ja, du Sebastian, du arbetar med det här filmprojektet som heter Filmsis. Kan du berätta lite om det? Ja, det är ett filmprojekt som startades av Yrka Shikiri i samarbete med Svenska Filminstitutet, Reaktor Sydost och Karlshamns kommun. Och syftet med projektet då var att skapa ett forum och göra en kurs till för tjejer i 12-14 års ålder då. Där de får lära sig och prova på att göra film under 2 veckors period. Mm. Jag tänker, varför just tjejer? Ja, vi tycker ju att filmbranschen är ganska mansdominerad och det är viktigt att ge tjejerna utrymme och skapa intresse och ge dem självförtroende att fortsätta med och jobba mer med film då. Mm. Hur ser projektet, hur är projektet just nu och hur kommer framtiden se ut för Filmsis? Just nu så har de ju spelat in 2 kortfilmer som kommer visas på Tellus filmfestival som Reaktor anordnar. Vinner någon av filmerna där så går de ju vidare då till andra festivaler. Och sen så hoppas vi ju då att det här projektet kan fortsätta även andra kommuner. Ja. Såklart. Mm. Ja, du har gjort en barnfilm också, eller? Vad handlar den om? Ja, Dumma prickar heter den. Jag har varit producent för den och den handlar om eller den behandlar ämnet barncancer och döden bland annat. Ganska tungt. Ja. Du, Ade, jag kommer att tänka på en sak. Mm. Tänk om man inte kunde se på tv och film och alltså så film som du har gjort då. Och sådana bra saker som vi håller på med här i rutan. Ja, då hade man ju teater ju. Ja, så var det ju. Hade vi inte något om det ikväll? Jo, vi har faktiskt någonting om det ikväll. Vi har en gäst om precis det här. Välkommen upp på scen, Maja. Ja. Hej Maja. Ja. Hej. Hej. Ja, hej. Ja, Maja, du arbetar ju med en föreställning som heter Lik som lit. Ja. Kan du berätta lite om den? Ja, det är en föreställning som handlar om 2 gamla damer som bor i ett hus tillsammans med sina brorsöner. Och de här damerna är väldigt snälla och vänliga, men de tar livet av ensamma herrar. Och de gör det av ren barmhärtighet, tycker de själva. Så det är en berättelse med några förvecklingar. Det låter spännande. Hur har ni arbetat med den? Hur många var inblandade? Ja, vi har haft 11 stycken elever inblandade i det här. I åldrarna 13-18 år. Så det är en ganska stor spännvidd på eleverna. Är det.
Och vi har arbetat under 2 terminer i stort sett med det här manuset. Det är ett ganska mastigt manus att ta sig an, så det har varit ett hårt jobb. Mm. Ja, men spännande. Men produktionen i sig, hur har du annars gått? Har du gått? Ni avslutade precis. Ja. Föreställningarna? Avslutade i förrgår. Hur har det gått? Det har gått jättebra. Vi har... De har gjort ett riktigt, riktigt hårt jobb och verkligen levererat när det var dags. Mm. Ja. Och du har jobbat med ungdomar då. Hur gick det? Det är det bästa som finns. Det är jätteroligt att jobba med ungdomar. Det händer ständigt nya saker och de växer. Alltså det är otroligt mycket människor kan växa under en ganska kort period genom att göra såna här saker. Ja, Sebastian, hur ser du på att arbeta med ungdomar? Ja, jag håller med. Det är jätteroligt verkligen. Alltså man lär ju sig jättemycket och man får nya perspektiv på saker och ting. Ja, jättekul helt enkelt. Ja, du arbetar ju på KPC, Maja. Ja. Och den här gruppen som är gjort liksomheten heter... Ja, den tillhör en av våra verksamheter, fritidsverksamheter, som heter Dramatea. Där har vi 3 grupper. Och det sträcker sig från åldrarna 9 år och upp genom hela gymnasiet. Där har vi 3 olika grupper som jobbar. Och, vi har haft en liten teaterfestival tillsammans. Nu här också ett teatersurr som vi kallar det för. Mm. De har gjort lite olika typer av föreställningar. Tycker du om att jobba på KPC? Ja, det är jätteroligt. Ja, men vi ska ju snart strax visa en trailer just från Lik som lik. Har du några kommentarer runt den? Ja, det var väldigt roligt att få göra en trailer och få använda filmmediet tillsammans med teatern, för att det är inte alltid man gör det. Mm. Det var ett samarbete tillsammans med gymnasieskolan på Knut Hahn. Där valde vi att göra en lite annorlunda trailer och valde oss att använda som en liten minidokumentär. Ja, vi ska ta och kika på den faktiskt. Här kommer den. Ja, vi kunde inte tro att det var sant. Att något sånt kunde hända hos familjen Benzer. Jag menar, fröken Mätta och fröken Agnes har alltid varit så godhjärtade. Nej, det är förfärligt. Också när de har tagit hand om sina brorsöner. Speciella unga män, alla 3. Ja, Teddy har alltid varit lite särskild. Drivit grannarna till vansinne. Jag förstod direkt att det var något galet. Men bra material till min pjäs. Morgan Benson låter hjälpa mig. Om man nu har tiden att förlåta sig emellan. Även om inte mina underordnade är de vassaste knivarna i lådan, så insåg jag med detsamma att allt inte stod rätt till. Allt detta prat om lik. Kalla honom skrivmaskinen imorgon. Det här blir en story utöver vanliga. Nej! Ut med dig! Vilken spännande trailer, ja. Vi vill ju såklart tacka för att du kom, Maja. Och även du, Sebastian. Tack för att ni kom och pratade om era ungdomsprojekt. Ja, vi ska ta en kort paus nu. Men vi kommer strax tillbaka. Vi ses snart. Kan du inte knyta skor? Nu behöver du inte det mer. Med nya Autolaser 6000 kan du med ett par snabba ryck knyta dina skor perfekt. Med mikrosensorer inuti skosnörerna kastar det sig i rätt ordning och gör en perfekt knut. Med nya Autolaser 6000 kommer du bli den populäraste på hela jobbet, på hela skolan, ja, vart du än går. Och tjejerna älskar det. Har det här någonsin hänt dig?
Är du trött på att torka upp med ett A4-papper? Trött på att det inte går så smidigt? Men nu finns en bättre och smartare lösning. Med nya Viber 3TU Yellow kan du torka upp allt på ett kick. Viber 3TU Yellow kostar bara 40 kronor. Men ringer du nu så får du 2 stycken för halva priset för en. Och ringer du innan den 25 är frakten gratis. Ring 070-975-2355 och beställ din helt egna Viper 3TU Yellow idag. Ja, nu är rutan tillbaka i rutan. Du, hörde du det där? Ja, vi får någonting från kontrollrummet. Ja, det är någonting som händer utanför. Vi kollar. Ja, vi skickar ut en av våra reportrar till det. Ja, hej Tim och Andreas i studion. Jag befinner mig, som ni sa, precis utanför. Och jag står här med Betty Håkansson som är med. Vad är det ni håller på med? Graffiti. Ja, nej men vi målar graffiti på den här stora väggen då. Ska färglägga, fylla i lite figurer och allt. Ja. Vilka är ni och varför gör ni det här? Vi är esteter. Nej, men vi är en grupp tjejer som ville göra graffiti i ettan. Så vi gör det, så fixade Victoria det här till oss. Mm, vi kan då tillägga att ni är elever på Knutonskolan. Ja. Tycker du det är kul? Vill du göra det här igen? Alltså, det är svårt. Det är det. Man vet inte riktigt proportionen när man står så nära väggen. Men det är kul för att det är så svårt. Och kanske att du kan göra det igen, jag är inte helt hundra. Ja, då önskar jag lycka till. Mm. Tack så mycket. Och just nu, samtidigt som vi står här nere på torget, så ska musikeleverna i samma klass börja ett uppspel. Så vi ska ner dit och kolla vad de gör. Nu befinner vi oss på torget i Ronneby och bakom mig så kan ni se instrumentuppställningen av ES11 som snart ska ha sitt uppspel. Här bredvid mig har vi Cecilia Felmanis som är med i klassen. Vad är det ni ska göra? Vi har APL just nu och vi ska spela för folk. Tycker du det är kul? Ja. Kommer från skolan och gör något annat? Ja, det är det. Spelar ni någon mer stans än bara just här på torget? Ja, vi har varit på Karl-Oskar-skolan idag på förmiddagen och imorgon så ska vi till Snäckebackskolan. Mm. Vad kul. Ja. Då önskar vi er lycka till. Ja, tack så mycket. Tillbaka till studion. Oj, vad häftigt det var där ute. Jag se vad de håller på. Ja, vi har faktiskt tagit med Lasse här som är graffitimålare. Hur länge har du på som det? 25 år. Sen 1985 typ. Det är ju väldigt, väldigt länge eller så. Ja, det är så länge kanske inte, men det är ju ett tag. Det är, ett tag. Det är relativt, men ja det är länge. Mm. Ja, är det något som har ändrat sig från då, när du började och nu? Jo, men utvecklingen har väl gått framåt från... det var ju rätt smalt från början. Mm. Nu är det ju väldigt brett med alla möjliga inriktningar som street art och utställningar och liknande. Nu drar det iväg åt alla håll. Hur fungerar det när man målar graffiti? Eller kan man, Måste ju ha en idé från början vad du vill göra. Även om det är street art eller om du är ute och målar en vägg som vi gör. Och en skiss kan vara bra ha. Och färg. Och sen är det väl att försöka få upp den här skissen och jobba med den. Ja. Man kan ju inte måla graffiti överallt liksom. Vad löser ni det? Vad hittar ni? Alltså, det är väldigt svårt att hitta ytor i Sverige eller Skandinavien att måla på som är lovliga. Då. Som du har tillstånd till att måla på. Men det finns. Och ett bra sätt är ju att söka på internet på varje ort. Då. För det finns nästan någon liten väggstump i någon ort. Kan man göra något om man inte har någon vägg? Hur kan man göra då? Du kan bygga din egen vägg i trä om du vill. Eller så köper du en stor duk och spänner upp. Så man får så här, experimentera lite. Brukar du själv göra det hemma eller hur gör du? Inte hemma, men jag har en studio där jag brukar försöka måla i. Men annars så har vi ju en egen vägg
i Stockholm som vi brukar måla på. Så. Går det att livnära sig på det? Det är svårt att livnära som konstnär, men alltså, det kan funka hyfsat bra. Har du haft några stora jobb? Ja, vi har haft en hel del större jobb för dels för Facebook då, och Spotify. Du jobbar här nu utanför med ungdomar. Ja. Hur är det? Ja, det är strålande. Det är jätteroligt. De är fortfarande ute här och målar. Ja. Och klockan är rätt sent, så det är bra driv i dem, tycker jag. Det funkar jättebra. De är jätteduktiga och har jättemycket bra idéer för väggen. Det är riktigt bra. Jo, vi har ett inslag strax om kanske inte just ungdomar, utan vi kryper neråt i åldrarna lite. Vi kryper neråt lite i åldrarna. Och vad de tycker. Jag frågar barnen om vad de tycker egentligen om hur världen ser ut. Ja, det kommer nu. Det är roligt när man svarar första gången. För att tjäna pengar. Eller hur? Varför man ska få pengar. För att man förlorar. För andra förlorar. Brukar du sova på natten? Ja, hela natten. Därför man behöver sova, därför man är trött. Annars kommer tandfen. Kommer tandfen ifall man inte borstar tänderna? Ja, då får man aldrig några tänder. För då tar hon bort de som man aldrig får. Tänder, då kommer det också när man ramlar bort. Annars kommer tandtrollen. Annars blir det stort och det gör ont om man lagar det. Så när man är 23 så är man vuxen. Men det har gått 7 dagar. Snippan. Mammas mage. Ja, dessa barn alltså. Ja, nu ska vi gå upp i åldrarna lite och välkomna in kvällens nästa gäst, Sara Bengtsson. Ja. Välkommen. Tack. Välkommen. Hej. Ja, du Sara, du håller ju på med någonting som kallas för TAS. Vad är det? Det är en ungdomsgrupp, nystartad ganska, som består av mig och Timmy Hansson och Amy Andersson. Och vi startar den här gruppen just för att främja ungdomskulturen i länet på olika sätt. Är den fattig, tycker du? Vad sa du? Är den fattig? Finns det lite, tycker du? Ja. Eller det finns lite, men det är inte så mycket och det uppmärksammas inte. Jag tror man behöver göra saker för att uppmärksamma det så folk får upp intresset för det. Men kan du berätta lite mer om just TAS? Vad står det till exempel för? Det står för Theatrical Arrangements and Scenic Arts. Och just nu så håller vi på med ett projekt. Vi ska sätta upp musikalen Grease. Spännande. Ja. Kan du berätta lite mer? Den kommer premiär nästa år, 7 mars för att vara mer exakt. Det är en rätt stor produktion. 17 skådespelare, 8 musiker och 8 dansare är det tänkt. Samtidigt? Ja, alla ska vara på scenen samtidigt. Oh, så det är mycket att hålla i. Sen har vi en liten produktionsgrupp. Som det är jag som kommer vara regissör, Timmy Hansson som producent och Amy Andersson som scenograf och kostymör. Sen har vi Oskar Förberg som kommer vara kapellmästare och Cecilia Feldmanis som sånginstuderare. Och jag kan säga att det kommer inte vara den gamla vanliga Grease utan vi ska ha en lite mer modern tappning på den. För att
det blir lite fräscht och ungdomar tycker antagligen det är roligare att se dem då. Ja. Hur kommer hösten att se ut för er? Det kommer nog vara rätt mycket. Alla repen börjar efter sommaren. Vi kommer att träffa nu på söndag den 18 och dela ut alla manus. Sen tar vi ett litet uppehåll över sommaren och sen kör vi hårt ända fram till premiären. Mm. Vi har ju ett inslag här strax om just TAS. Hade ni roligt att spela in det? Vi hade jättekul. Det tog ett litet tag för med koncentrationen, men det gick bra. Det var roligt och resultatet blev superbra. Mm. Hur kommer TAS jobba i framtiden? Vi har ju lite andra projekt på gång efter Grace. Vi kommer inte lägga ner. Jag kan inte säga vad vi kommer göra. Det är lite hemligt, men det får ni se. Mm. Jajamän. Mm. Ja, men kanske på tiden att vi ska visa det här inslaget strax då. Har du något mer just att säga om det? Nej, det är väldigt roligt. Och, men då tycker jag vi tar fram det här inslaget om TAS. TAS. Theatrical Arrangements and Scenic Arts. Vi arbetar för att främja ungdomskulturen. Musikalen Grease 2014 för ungdomar, med ungdomar, av ungdomar. Mitt namn är Amy Andersson, Timmy Hansson, Sara Bengtsson och jag är projektansvarig konstrådgivare, projektansvarig i TAS. Mitt mål vi i TAS ska vara pionjärer för ungdomarna i länet inom ungdomskulturen. Att samtidigt som vi utvecklas i TAS, att ge ungdomar en chans att utvecklas inom kulturen och se nya kulturella möjligheter. Att inspirera, engagera och möjliggöra för ungdomar att få utlopp för sin kreativitet. Ja, det ser väldigt spännande ut. Ja, Sara, tack för att du kom ikväll. Tack. Vi tackar för oss här i rutan. Och vi avslutar med lite musik av Jim Malmström. Tack för oss. I've seen that look. Women and death I've seen half the world come together to make them sure that boys and girls who love each other cannot have that right that we give terrorists and killers. What the hell does it mean to acknowledge this democracy when millions are living oppressed by law, by spiritual law? And what the hell does it mean to acknowledge this democracy where people aren't even free to be who they were born to be? What you say is always wrong. What you say is always wrong. Do you build foundations on the literal core? Do you believe in holy war? Do you divide the world in separate sects? Have I heard of mutual respect?